Jag är Mattias och jag är född i en tvåspråkig familj. Och nu senaste två år har jag jobbat här i CERN i Schweiz. Meitä on tällä hetkellä vajaa 60 töissä täällä paloasemalla, joista 15 kansalaisuutta. Vi måste fira ner dig. Vi fira ner båren också. Ta ner med ditchen. Now we will need some hands here to receive the stretcher. Ma fille a appris à nager. Ah ouais? Tout va bien. Elle a combien d'années? Elle pourra plus noyer. Att lära sig språk så det har ju liksom gett mig jättemycket i både arbetslivet och privatlivet. Deutschland. Bonjour. Buonasera. Moi. Hola, ich bin David. Shalom, ich bin Sergeant Dimitri Israel. Und ich bin ein Brandweeroffizier aus Nederland. Ich bin Philipp Sebastian. Buongiorno, sono Marco. Ich bin Bombeiro in Portugal. Se du levo, ich bin Matthias, ich bin Sebastian.